God morgon och varmt välkomna till kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på en riktigt god, värmande och mustig chili-gryta. Och normalt sett så gör man ju den på hela stora köttstycken som får stå och koka länge och bli härliga. Men ibland kan det vara bra att ha en liten snabb version i hand. Så idag kommer jag göra den på blandfast, vilket gör att det går ganska snabbt och lätt att göra den. Det kommer bli mustig, kryddig, god. Och jag kommer servera den tillsammans med lite nachochips så man får så här god krispighet när man käkar och en god avokadosalsa. Men vi sätter igång och hackar lite lök. Det enda arbetet du egentligen gör det är lite hackande, som här löken. Sen kommer vi hacka upp lite paprika, lite morot och lite vitlök. Och sen ska allting bara fräsa. Jag börjar med att fräsa lök, vitlök och färs tillsammans med kryddorna. Och tänk på att ha hög värme och rejält med liksom bra största grytan du har. Sen åker moroten och paprikan i. Och sen så på med bara vätskan och, bönor och låta allt koka ihop helt enkelt. Hacka upp lite jalapeno och där kan man göra så att man smakar på den för att veta exakt hur stark den är. För det kan ju variera lite. Tänk på att kärna ur den också. Jag vill ha lite färsk chili för att få den för sköra. Men sen kommer jag också ha i lite chiliflakes. Också lite den här som sagt chipotlen för att få lite mer rund chilismak. Sen kommer det massa andra härliga kryddor. Vi har paprika, spiskummin, vi har koriander och sen lite otippat kanel för att få lite en rund härlig chiligryta med lite så här värme i sig. Nu låter jag färsen, löken och kryddorna fräsa ur. Jag har i kryddorna nu för att de blir bara godare om de verkligen får gå med och fräsa på lite. Sen ska grönsakerna i, vi ska i lite mörkt öl, vi ska i krossade tomater och lite oxbuljong. Och nu ska jag ge er ett tips. Skulle det vara så att ni råkar ha lite gammal julöl hemma kvar från julen? Det är perfekt att ha i såna här. Låt dem stå i skafferiet och dra ner dem när du kokar olika former av långkok. Super! Nu ska det här bara kryddas med salt och peppar. Vi ska i våra härliga bönor. Och här har jag svarta bönor. Men man kan välja, man kan ha kidneybönor, du kan ha bönmix, du kan ha kikärtor. Ta det du har hemma. Vanliga kokta. Så jag bara i med dem. Och sen ska det få puttra under lock i ungefär 30 minuter på mellanvärme. Och under tiden det gonar sig där så ska jag ta och göra en jätteenkel och god salsa gurka som vi kommer servera till. Och vi behöver bara lime, mogen avokado, jalapeno och sen massa koriander. Och det här är jätteenkelt och så smaskigt. Här kan man välja att göra lite som man vill. Antingen så hackar man upp den eller så gör man som jag. Bara mosar den lite grovt med en gaffel. Och det behöver inte liksom vara så här perfekt på något sätt utan bara lite grova bitar. Mina vänner, en härlig mustig chili-gryta är färdig. Bara hugga in på receptet hittar ni som vanligt på köket.se. Och missa inte oss imorgon för då är nämligen Roy Fares tillbaka här och lagar en god sockerkaka. Ha det fint hörni!